Det är ju från Branka nötterna som vi heter. De tre benen då med brandfilt och brandsläckare och brandvarnare. Det vi kallar liksom de tre benen. Det är lätt att komma ihåg. Det finns ju 1 och 2. Ja. De tre benen då. Brandsläckare, brandvarnare, brandfilt. Då klarar man sig bra. Ja, och då just när man upp med den här, då är det kanske branden så lite, då räcker det med brandfilt. Då behöver man inte använda sin brandsläckare, men upptäcks den senare på något sätt, ja, då kan man ju använda den. Så att det blir, man har både livrem med hängslen. Och det behövs nog ibland, ja. Ja, ja. Ja, välkomna allihopa här till rumsbranden som vi ska visa er allihopa här. Står här nu samlade. Till min hjälp har jag min brandmankollega Patrik Karlsson som ska se till och klara av visningen på den här rumsbranden. Ska han gå in här i rummet, ska symbolisera ett rum med lite möbler som en soffa. Nu går han in och stänger och så ska han gå in och släcka. Jag hoppas att ni alla ser det här så kan få ni titta ordentligt och backa lite grann. Nu går han in här i rummet och tänder eld på en kudde. Och kudden och soffan är en vanlig soffa som var hemma. Ser ni lite grann. Här ser vi nu branden. Lågorna kommer in där. Som sagt, det här är som ett vanligt sovrum, vardagsrum, mindre rum. Alldeles strax går brandvarnaren igång. Och då är det så viktigt att när ni då hör brandvarnaren gå igång, då måste ni snabbt som attans försöka ta er fram till det rummet. Och oftast, eller för det mesta, om inte någonting annat som har startat branden än vanligt förbrödsmaterial som 3 tygpapper, så går det att komma in i rummet, sitta om det finns någon där inne, och här inne då så har man en farbror som har suttit här i soffan som Patrik då drar ut, och så ser ni så brinner på benet. Då har han en brandfilt som man lägger över och pressar brandfilten på benet i det här fallet, och han stänger även dörren till rummet för att inte röken ska gå ut i övriga utav bostaden. Här pressar han bort luften under filten. Och det viktigaste är ju att rädda den här personen ut ur rummet, och i det här fallet också brännskadan som han har fått. Och så är det direkt kylning på det då. Fast det har vi inte tagit med oss nu. Utan nu ser ni att branden ökar där, för han har inte kunnat släcka själva branden. Han har tagit ut farben, men branden ökar sig där inne. Och nu syns det inte på filmen här, men ovanför dörren här så är det ganska mycket rök som kommer ut. Så det är viktigt om man går ut i en lägenhet till exempel och det brinner där, att man stänger dörren efter sig ordentligt så att inte röken går ut i trapphuset. För då får du ju giftig rök ut i trapphuset. Och så har vi då en pulversläckare, en 6 kilo släckare som vi rekommenderar till alla hushåll, boenden. För att den ska fungera så måste man dra ut en sprint som Patrik håller nu där för att visa er alldeles strax. Där drar han ut sprinten, och då är det under handtaget, det är det som man kallar för bärhandtaget, och det övre är det man trycker ner för att få ut pulvret. Öppna dörren lite på glänt, stoppar in slangen och så trycker av. Ungefär 20 sekunder sen är släckaren tom, och nu kör man kanske 5-6 sekunder. Och pulvret som ni ser, det jobbar in i hela rummet. Man behöver alltså inte träffa direkt där det brinner, utan pulvret söker sig dit och fyller rummet med pulver. För att vara lite extra säker så tar han lite mera. Och så stänger han dörren. Och nu kan man säga att branden är till 90% släckt. Kanske pyr lite grann där inne. Och som normalt så ringer man 112 när det här händer. Så brandkåren är ju på väg. Och brandmännen då som åker ut i bilen har ju klä på sig sina branddräkter och sin andningsapparat. Så de kommer ju fram till brandplatsen med andningsmask på.
I det här fallet nu när vi står här som en liten förevisning så kan inte brandbilen komma fram. Men däremot så har vi dragit fram en brandslang som ligger bakom Patrik i det här fallet. Och där sätter han på sig en mask. Så han får frisk luft in under masken. För röken här inne i rummet är ju då giftigt. Några andetag så är man medvetslös. Ytterligare ett antal andetag så är man faktiskt avliden, man är omkommen. Så i det här fallet så sätter Patrik på sig sin utrustning, tar brandslangen. Symboliserar att det här skulle vara en lägenhetsdörr, öppna dörren och spolar in vatten. Då ser ni att det kommer ut rök här nu när brandkåren har öppnat dörren här i det här fallet. Och sen försöker man då gå in i rummet för att då nå riktiga branden här. Givetvis är det så att ser man någon människa här inne då så tar man ut den givetvis också. Och som ni ser, även fast branden nu är mer eller mindre släckt så är det ju mycket rök kvar inne i rummet. Och då har vi ju stora fläktar som vi använder oss av och trycker ut röken. Nerifrån i trapphus har vi fläkten och så högst upp i trapphuset har vi kanske ett fönster eller en röklucka som ska fungera och att vi ska kunna få upp den luckan också. Ja, då var rumsbranden klar. Då ska vi visa hur det är, vad som sker när man till exempel lagar mat och man glömmer mat eller i det här fallet olja. Alltså man värmer olja på sin spis. Och det är lätt hänt att man börjar värma någonting i olja och sen så går man från köket på grund av att telefonen kanske ringer eller att man får något annat ärende. Man är helt enkelt glömsk. Och då finns det en stor risk att när oljan eller den maten som finns i en kastrull eller en stekpanna börjar att brinna efter ett tag. Här värmer nu Patrik den här oljan med gasolvärmare. Det man ska komma ihåg när man alltid ska ha någonting på spisen det är att man till stekpannan alternativt kastrullen så har man en lock till hands precis vid diskbänken. Blir det tillräckligt varmt i oljan här så ser ni att det kommer upp till små lågor. Nu är det alltså en brand i kastrullen. Och som ni ser, fläkten ovanför har ju tagit stryk av tidigare bränder. Och risken är ju att fettet från filtret uppe på droppar ner och utökar ännu mer låga och brand. Nu brinner då ur kastrullen här och det man då ska göra alltid det är att använda det locket som tillhör kastrullen. Man går lite låg ställning, sätter dit locket över kastrullen och tar bort kastrullen från spisen. Och den står så tills den svalnar av. Gör ingenting annat. Det är absolut det man alltid ska göra. Nu ska vi visa någonting som man aldrig ska göra. Patrik manar er allihopa nu att flytta er en bit för nu kommer det bli en större explosion utav rök när vi häller på vatten. Ungefär 1 dl vatten. Tänk er själva att ni står nu i köket. Och så börjar det brinna. Och så går ni till vattenkranen och spola vatten. Nu då. Jag kollar nu. Det känns jättekul att springa. 3, 4, 5. Det var nära Patriks näsa.
Och hade man stått kvar där så hade man definitivt börjat brunnit i kläder och bränt sig i ansiktet. Och givetvis har ju allt runt omkring i köket börjat att brinna. Och beroende på om man har is i magen på det sättet och ringer 112. Eller att man har en pullersläckare till hans hemma. Så det vi tjatar om och vill att ni ska tänka med när ni går härifrån idag, det är ju att ni har en pulversläckare 6 kilo, en brandfilt, en brandvarnare som ni ser här på lilla bordet här. Brandfilt, brandsläckare, brandvarnare. De tre benen.